Glädje, fred och bröd. Glädje, fred och bröd. Jag är glad, Karin, att jag finns i ditt hjärta i alla fall. Och att du finns i mitt hjärta. Hur framtiden efter oss ska bli är fortfarande en öppen fråga. Efter massiv kritik, regeringen backar om att stänga Öresundsbron. Regeringen ville få möjlighet att på egen hand utan riksdagsbeslut stänga Öresundsbron. Och vid tågstationen Hylje i Malmö restes idag ett 500 meter långt staket för att öka kontrollen på strömmen av resenärer. Men backar alltså. Vi bryter det ordinarie programmet för ett akut meddelande. Den afghanska presidenten som är på statsbesök i Sverige har blivit uppmanad av en ungdomsorganisation i Kabul att han ska vädja till Sveriges regering att vi inte stödjer attacker mot Syrien. Afghanska Peace Volunteers har stöd utav en rad internationella organisationer och här kommer ett inslag som beskriver deras verksamhet. I know it's a crazy idea, especially in Afghanistan, where 50 of the most powerful militaries in the world are fighting the equally human Taliban. Today, I want to tell you why we believe that this is possible. Our work to ban wars has already begun. If we wish to live without wars, we need to plant a different tree. Ladies and gentlemen, this is an admirable accomplishment and indeed worthy of a Nobel Prize. The quartet receiving the Peace Prize as one entity. I Rapport ikväll så ska terrorhotet mötas. Vad går de för? Det finns ju hur mycket bra erbjudanden som helst här. Det är ju kanonpris på allting. Och bara så här för att säkerhetsväst för 599 kronor istället för 699. Det kan man fan Söndagar klockan 21. Men myntfoten har en akilleshäl som kan få välfärdskolossen att trilla. Det är faktum att det som far väl på grund av att det som far illa far illa. أنا طفل سوري لا أريد أن أموت. Hela vår existens
är hotad av klimatförändringarna? Har vi politiker som är mer rädda för minskad tillväxt än för döden? Jag läste på FNs hemsida, alltså UNHCR, att 2050 då kommer vi ha i runda slängar 1,5 miljard människor på flykt. Och det här gör att Sverigedemokraterna nu på sina landsdagar samlar ihop nya kopieringsapparater för att kunna trycka upp 1,5 miljard flygblad och dela ut. You're seeing live footage of a tsunami engulfing the We want to find friends from all 195 countries. Do you think we are mad? I think war is mad. Konflikten mellan Saudiarabien och Iran trappas upp. Ett fredsavtal för Syrien allt längre fördöms av ett enigt säkerhetsråd. Man ska vara väldigt försiktig. Forma mi canto, el canto de ustedes, que es el mismo canto. Yo vilda livet för all som det gav mig. Det har gett mig skrattet, det har gett mig gråten, så jag kan skilja glädjen ifrån den tunga sorgen. Det är de båda ämnen som formar mina sånger och era sånger som blev mina sånger och alla sånger som är samma sånger, sångerna som är allas mina egna sånger. Gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida, gracias a la vida. Tack så hemskt mycket. Det här var min skola en gång i tiden. Det var Granskolan det här. Och därför så lägger jag de här ljusen nu till minne av offren i Trollhättan. Ja, det är mycket som har hänt. Jag föddes här i de här trakterna på Luthagen 1954. Och den här skolan var mitt hem med Granskolan och med träden utanför. Ja, underbart. Och här på Sverkerskolan, där gick jag mellanstadiet. Det är så mycket som har hänt. Var blev ni av ljuva drömmar om en rimligare jord? Ett nytt sätt att leva, var det bara tomma ord? Det måste göras nya försök att rädda freden utan att för den skull frångå de grundläggande kraven. Ty kriget är alltid ett nederlag och mötesdeltagare. Världsfreden får inte sättas i fara.
Alla vägar till en fredlig lösning måste prövas. Inget seriöst fredsinitiativ får lämnas oprövat. Vi måste ge freden en chans. Och här på Lutdagsesplanaden hos mormor och morfar, där bänkade sig hela släkten Wiklund för att titta på lilla Janne. Han skulle uppträda i tv. Här har vi en i positiva linan. Det är Jan Wiklund. Hur gammal är du? 11 år. Är det det? Du tycker om att sjunga visor av alla möjliga slag, va? Ja. Speciellt. En vals med alla mosorna uppe på Överbyberg. Och här på gården hängde mormor tvätt medan vi lekte, min kusin och jag, bröderna Cartwright. Vad drömmer alla svenskar om för framtid? Vad drömmer våra vänner i Afghanistan om för framtid? Vad drömde jag om för framtid för 60 år sedan när jag bodde här i Sörgårdsidyllen på Luthagen? Fundera över det. Ladies and gentlemen, the Nobel Peace Prize winner, the Reverend Dr. Martin Luther King. Never before has an entire nation come forth with such a total commitment to our cause. And truly, Sweden is a nation with a conscience. And truly, Sweden demonstrates in her life and politics a recognition of the interrelatedness of all mankind. Det är onsdagen 21 februari 68. Ikväll när striderna rasar kring djungelfästningen Khe Sanh i Sydvietnam så drar ett mäktigt fackeltåg genom ett vintrigt Stockholm som en protest mot Amerikas krig i Vietnam och en hyllning till FNL. I tåget går Nordvietnams Moskva-ambassadör som råkar vara här på besök och professor Gunnar Myrdal och statsrådet Olof Palme som ska tala på Sergels torg. Man sprider också flygblad och samlar pengar med målet 1 miljon till FNL före 1 maj i år. Parollerna är: stöd Vietnams folk på dess egna villkor, USA utgör Vietnam, bekämpa USA-imperialismen. Det räcker inte att gå till organisationerna i Sverige med politiska partier och ungdomsorganisationer och andra delar i det svenska etablissemanget, för att de har till stora delar fjärmat sig från det svenska folket. Ja, det är lätt att göra uppror, men det är svårt att åka fram. När jag sitter där framför min tv och slår på ännu ett debattprogram. Hej. Ska ni till Afghanistan? Nej. I do believe we shall overcome someday. We no longer want to destroy the environment. We no longer want to be economic slaves. We no longer want to fight the wars of the elite. In 2011, the Afghan peace volunteers walked silently to the gates of the United Nations office in Kabul to say,
that they wish to live without wars. They wore scarves, which symbolized that all human beings live under the same blue sky. Since then, friends from across all borders, including 2 Nobel Peace Laureates, have been in solidarity with them in protesting wars in Afghanistan and also in the rest of the world.